Under de senaste 100 åren har vi gått mot att arbeta allt mindre. Sett i hela befolkningen jobbar vi idag i snitt 8% av vår livstid. Ungefär lika mycket som vi ägnar åt att laga och äta mat. Samtidigt är det en växande del av befolkningen som inte arbetar alls. För att de är sjuka, arbetslösa, studerar eller har gått i pension. Mycket tyder också på att vi kommer att arbeta ännu mindre i framtiden. När de stora 40-talistkullarna pensioneras och den ökade automatiseringen i arbetslivet gör att många yrken försvinner. Men trots att vi arbetar allt mindre har den ekonomiska tillväxten fortsatt. Samtidigt har fördelningen av resurser i form av tid och pengar blivit allt skevare. Klyftorna mellan fattiga och rika ökar. Och där vissa tvingas in i arbetslöshet arbetar andra tills de stupar. Om inget görs riskerar denna utveckling att fortsätta. Hur ska den totala arbetstiden fördelas mellan oss och över vår livstid så att den ökande fritiden kommer alla till del? Kan lönearbete fortsätta att vara grunden för vårt fördelningssystem?